Här är vi. Nu sänder vi live. Ja, välkomna till ett livestreamat samtal, förhoppningsvis då livat samtal med Svenska Teaterkritikers Förenings barn- och ungdomsteaterpristagare 2019, Region Teater Väst. Och då har vi föreställningen Peter och Janne gör slut som har fått detta pris. Denna uppsättning. Det är många inblandade, men här har vi med oss John Koster, Peter Lorentzon och Jimmy Dahlqvist som medverkar som skådespelare i föreställningen. Kan ni börja bara med att kort beskriva, vad är det för en föreställning ni har gjort? Ja, det var ju svår. Den är svår. Ja, vad är det? Nej, men jag tänker delvis. En del av föreställningen så berättar vi om hur det går till att jobba på en begravningsbyrå. Ganska noggrant vad som händer från det att en person dör tills dess att den hamnar i graven. Sen så finns det andra kapitel i föreställningen också som handlar mer om det relationella mellan oss och vår praktikant. Mm. Och lilla boven Louise. Ja. För ni är ju två begravningsentreprenörer ska sägas som kommer till ett klassrum och förutsättningen är att ni ska berätta om döden och hur en begravning går till. Men det blir ju också er kärlekshistorias död som vi får se mycket. Hur fick ni det här temat? Det började med att Peter, jag är ju 63 och ska ju kanske inte jobba så många år till då. Och så, nej. Jag vill ju det, men Peter tyckte att vi skulle göra någonting om att vi inte skulle jobba ihop mer. Att vi skulle skiljas helt enkelt. Och vi gillar ju varandra väldigt mycket och Jimmy har också arbetat med oss en hel del. Mm. Och sen startade vi en slack, Mattias Brunn som regisserar föreställningen, startade en slacktråd på det här temat med avsked, att vi skulle ta farväl och sådär. Ja, så började det. Ja, men vi var ju många som började förbereda oss på Jannes pension, kan man ju säga, från olika håll. Och både då med Mattias Brunn och Carolina Frände så skapade vi så här, men hur ska vi göra för att så här, ta adjö av Janne på tvärdigt? Så här, inte riktigt så, men det var ju en grundtanke att vi skulle pyssla med avsked. Ja, det var det. Regionteatern jobbar ju också mycket med den unga målgruppen och liksom skapar föreställningar i kontakt med dem. Men det här var inte en sån föreställning som ni bollade med målgruppen, utan det var mer, det låter lite som en sån intern lite terapi. Ja, så började det. Ja absolut. Har ni även jobbat med begravningsbyråer eller ungdomar när ni har liksom tagit fram föreställningen? Ja, vi har praktiserat på begravningsbyrå. Jag har varit hos min gode vän Mats Grundberg som var musiker men som numera är begravningsentreprenör. Så jag har varit på han och suttit med honom när han har arbetat på begravningsbyrå. Och jag har också praktiserat på en begravningsbyrå och när jag var ute då så fick jag vara med om det här att allt från att man hämtade kistan vid bisättningslokal till begravning och skruva av locket och titta till kroppen lite grann. Mycket, otroligt spännande. Och jag slogs av den galna logistik som det är. Att man förflyttar kroppen så många gånger innan det kommer i graven. Du är ganska upptagen av det också i föreställningen, den biten. Ja. Liksom för en liten klippdocka där i en plastpåse och så vidare. Vi kanske ska gå in på det, för det är ju så spännande scenografi här. Det är ju en klassrumsföreställning och man är väldigt beroende av den scen som redan finns i klassrummet. Det ser ut på ett visst sätt i en tavla i bakgrunden. Ni tar ju med er scenografi. Hur har ni tänkt där? Vad har ni använt för något? Ja, alltså vi är ju en del av ett skapande skolarbete säger vi ju. Så vi har ju bara våra två små väskor med oss med vår hemmagjorda begravningsteater som Ulf Ökvist har gjort. Som var Carolina Frändes idé, hon drev det ganska hårt att vi skulle ha en dockteater, eller en dockteater var det från början, och det tyckte vi var en jätterolig idé. Sen är det bara män i bland de döda och de anhöriga. Vad kommer det sig då? Att det bara var män? Ja, det blev bara så.
Jag vet inte, vi, det blev bara så. Var det eran hund som är kvinna? Louise, ja. Louise. Ja. Så då gjorde Ulf de här väskorna. Och så använde vi dem. Det är väldigt bra att ha liksom en bärbar scenografi, ja, såklart. Men det är också roligt att det är en flanograf, eller att det är den här flan och sago som också används i skolan. Ja. Sen tycker vi, när vi har jobbat med klassrumsproduktioner tidigare, så har vi, eller jag får tala för mig, har jag den upplevelsen av att jag tycker att det fungerar allra bäst om man gör om så lite som möjligt i den lokalen som finns. Det är ju inte det att vi gör ett stort teaterspektakel, utan det är deras rum och det är där upplevelsen ska vara. Så därför passar det bra med de här små väskorna. Vad är det för speciellt, och just om man tittar på klassrumsteater, som vad är utmaningen där att skapa den här föreställningen i ett sånt rum jämfört med en vanlig scen? Alltså, utmaningen och glädjen tycker jag, det är att det är här och nu i rummet. Vi kan liksom inte stänga någon vägg och säga att vi är någon annanstans, för då får vi popcorn i huvudet eller så vidare. Eller något sånt här. Och det är det som är det roliga med klassrum. Det händer här och nu på riktigt. Det är också en dit tvingad publik. De ska vara där. Vi måste vara medvetna om allt som sker i rummet. Vi måste kunna använda oss av rummet som det är. Vi måste räkna med att någon kommer att kunna öppna dörren och komma in och sticka in huvudet. Vi måste räkna med att få kommentarer. Vi kan alltså inte ha en helt stängd föreställning, utan vi måste vara beredda på att svara på det som sker i rummet. Och det är det som är det roliga ju. Det är det som är det utmanande faktiskt. Hur skapar man den här relationen till publiken då, när de sitter så? De sitter nära och ni är i deras miljö. Hur skapar man den kontakten? Alltså jag har svårt att säga, men jag tror det handlar om att om vi, så att säga, vi tre i det här fallet som är där, om vi är beredda på att ha en riktig relation på riktigt i rummet, då tror jag att det skapar sig självt. Men om vi inte hade varit riktigt beredda på det, utan hade haft någon möjlighet att fly någonstans eller stänga, då tror jag inte vi hade fått den relationen. Så det handlar mycket om, tycker man om att vara i det rummet som är ganska osäkert på det sättet, då tror jag att man kan få den relationen. Vi skapar då, eller utifrån karaktären, och eller karaktärerna, det är ju expanderade delar av oss själva. Vi heter ju Peter och Janne och Jimmy. Mm. Så det är ju vi, det är ju inga andra än vi. Men vi använder ju olika delar av oss själva. Jag var otroligt glad att få göra det här och få visa det här fina begravningsteatern, och tyckte det var kul att leka med grejerna och gilla att kommunicera med barn på ett sätt som kanske var lite för mycket för barnen. Ja, lite barnsligt. Lite för barnsligt för barnen, men på deras nivå som jag tyckte var, kommunicerade bra. Och det tyckte inte Peter. Nej, jag tyckte inte det. Alltså, jag tycker att Janne tar så här oprofessionellt stor plats. Det blir ju helt galet om vi nu ska gå in och tala om hur det är en dag på jobbet i begravningsbranschen, och så blir det en sån yvig person. Det passar inte. Men blev du liksom irriterad på riktigt då? Oerhört. Ja. Jättearg. Ja. Jättearg. Det är otroligt att man börjar se det. Ja. Du blir ju mer och mer också sådär att du tyglar dig själv och mer sammanbiten. Ja. Hur längre föreställningen går. Du försöker ändå upprätthålla någon form av föredrag. Ja. Och du bara stör med tvärflöjt och du kör en bil till slut i skägg. Då ballar du riktigt ur. Ja, det är ju enormt svarta tankar som finns där, och det är den balansen. Ja, men det är det som är kärlek. Och det är ju också det som, då är det ju, tänker jag, då finns det ju väldigt mycket roligt att leka med under varje föreställning. För att den är ju väldigt hårt regisserad, och kanske allra helst den lilla dockteaterbiten är ju väldigt, väldigt fyrkantig. Så varje lilla avbrott från det där, om Janne får först att köra bilen pyttelite längre, då blir jag ju på allvar riktigt förbannad. Och det funkar ju bra som... Ja, det händer. Det har ju hänt. Ja. Då får vi tala om det när vi åker hem med begravningsbilen. Mm. Och jag tycker ju på riktigt att jag är absolut bäst på att bonda med de här kids, så att säga. Och jag har också kanske drömmer om att vara amatörteaterskådespelare. Det här är min chans liksom att komma ut i världen och visa hur fint man kan göra med dockteater och sådär. Och hur roligt också döden kan vara. Ja. Är det? Ja. Ja.
Ja, och sen har vi Jimmy då, som sitter och är, du är på scenen, du heter ju Jimmy på scenen, ja, precis som andra har sina verkliga namn, och du har, du är tekniker och praktikant. Precis. Berätta lite om, hur kom ni fram till din roll där? Ja, det var en bra fråga. Jag kommer faktiskt inte ens ihåg. Men du spelar ju också dig själv och har... Ja, jag praktiserar på deras begravningsbyrå. Ja. Och med och när de är ute i skolan och föreläser. Så. Ja, det lär de ju det. Ja, är det roligt? Det tycker jag. Ja, har du roligt på scenen? Du ser väldigt plågad ut, men att följa dig som publik så känner jag ju med dig. Mm. Och du blir lite min blick också på dem. Att det är ganska vanligt bland eleverna också att de vilar i mig liksom när de... Deras bråk drar igång. Eleverna gör det och tittar de på dig. Det är ganska vanligt. Du är ju ganska en trygg punkt där när det börjar balla ur. Ni kastar er ut ur klassrummet också och skriker och gapar på varandra vid ett tillfälle. Mm. Och då sitter du kvar och tittar på din mobil. Mm. Det du också gör är väl att sköta musik och annat från den här mobiltelefonen. Precis. Men det blir ju skönt att se på dig då. Ja. Men också lite att man tycker synd om dig såklart, precis. Som hamnar i den här skilsmässobarnet, kallat det. Ja. Men vi kände ju också väldigt tidigt att när vi såg den möjligheten att Jimmy skulle vara med i produktionen, det blev ju också en enorm tillgång. Det är ju inte första gången du är med på scenen, utan vi har ju jobbat tillsammans förut. Och då vet ju vi hur grym skådis han är. Så därför blev det så självklart också att kunna använda oss av det så mycket som möjligt. Mm. Fick du blodad tand av det här? Vill du fortsätta med skådespeleri? Ja, dyker upp något roligt projekt så här så kan jag absolut hoppa på det. Det beror lite på vad det är. Vi har i vårt lokala arbetstidsavtal att Jimmy bara får säga ett visst antal repliker. Så att han är väldigt minimerad i den här rent replikmässigt sett. Jag tror att det är två. Och då vi förhåller oss hela tiden till någon slags yttre ramverk ju. Ja. Är väldigt noga när vi gör det här. Jimmy är ju fantastisk. Ja. Just det att han inte vill vara skådespelare så mycket, utan han är Jimmy. Mm. Fast också i en förhöjd form. Mm. Och det är väldigt attraktivt att få ha med någon som man kan se upp till på det viset och lära sig av. Ja. På riktigt. Ja. Är det verkligen det? Vi kanske ska komma in på det här med just arbetssättet, för ni pratar ju också om att ni är själva, men det är också väldigt hårt regisserat i förhöjd form och så vidare. Och sen, ni tar upp, det är så intressant i pjäsen, ni går igenom sorgens fem stadier. Kubler-Ross-modellen, ja. Precis. Mm. Och sen så genomgår väl föreställningen, ni i föreställningen precis de stadierna på scenen, vad jag uppfattar det som. Hur hårt regisserade är ni i de här delarna? Hur mycket får ni tillåta er att improvisera när ni är i klassrummet? Vi pratade lite om det tidigare, men ändå. Jag skulle säga att det är väldigt, väldigt hårt regisserat. Och att det finns en tydlig och fin linje som Mattias Brunn har lagt. Och som jag stundtals kunde känna var otroligt frustrerande när vi jobbade. Tidigare när vi jobbat tillsammans så har vi kunnat vara ganska yviga i våra utkast och vad vi hittar på. Var det repetition. Vilket stundtals var jättefrustrerande, men som jag idag är oerhört glad för. Ja. Mm. Så att det är ju inte så att vi hittar på speciellt mycket i rummet. Utan det som kanske blir improviserat, det är ju om det händer någonting i rummet. Som vi måste svara upp på något sätt. Annars så tycker jag att vi följer linjen ganska mycket. Det är en ganska hård dramaturgi tror jag också, just att man blir så gripen på slutet. Alltså, det börjar den absurda situationen, det är två... medelålders begravningsentreprenörer, homosexuella som kommer och liksom börjar gräla och man får följa er kärlekshistoria. Och så avslutas det så otroligt allvarligt och ni i den här i en koreografi där du tappar Janne i golvet gång på gång och liksom som blir så otroligt starkt på slutet. Så liksom, hur jobbar ni upp den här laddningen för att komma dit från det komiska nästan då till det här allvarliga? Delvis ligger ju laddningen i dramaturgin och den väg som Mattias har lagt, tycker jag. Därför att vi bygger hela tiden fram till detta. Upplever jag att vi får mycket material under tiden som vi spelar. Mattias är ju oerhört, han är ju genial på det sättet att han är så trogen sin idé och sin magkänsla och sysslar med
de här specifika frågorna och också otroligt noggrann. Alltså vi har jobbat ihop många gånger tidigare och Peter, både jag och Peter har ju en stark förbläst för att verkligen brodera ut och sticka iväg på olika saker. Mm. Men här var du i den här föreställningen, du var sträng. Mm. Ja, och Peters karaktär också är ju sträng, ja. och min är ju mera yvig och mera och så efteråt så kunde Peter vara sträng. Så jag, på något sätt så implementerar ju arbetet gör ju karaktärerna. Ja. Våra uppgifter blir tjänar det syftet på något sätt. Ja. Ja. Har ni arbetat med devising som metod här, eller har ni, är det någon form av, vad är det för regigrepp? Föreställningen. Ja, det skulle jag säga. Ja, det där. Mattias skrev ju en sluttext som vi hade tidigt. Mm. Den där, en sluttext som handlar om minns du första gången när vi träffades och så vidare. Men det var den enda biten. Sen har vi skrev ju hela texten i den här slaktronen, improviserade fram bråket. Ja, det gjorde vi på en eftermiddag. Ja. Det är ju, kan man ju säga, första tagningen på en sätt. Det, första det stora grälet mellan oss. Ja. Och det är ju saker som min partner har sagt till mig och saker som du har upplevt. Och, så det har ju full relevans för oss. Det är ju inget... Och då äger ju vi det. Så vi äger ju det här ihop tillsammans med Mattias. Och sen så kommer Carolina Frände också och kullkastade och ifrågasatte mycket av det vi gjorde. Hur kändes det då? När det kom in någon utifrån och skulle vända på pannbacken? Det var hennes arbetsuppgift också. Absolut. Ifrågasätta och röra till det. Ja. Jag tycker det är väldigt spännande. Det är roligt tycker jag. Jätteroligt. Arbetet inte, att skapa scenkonst för mig är inget heligt arbete. Så jag tycker det är roligt om det kommer in någon och stökar till. Det är inte så nodigt. Det är inte så viktigt. Nej, rätt sätt. Och det är väldigt modigt. Och det krävs ju naturligtvis en otrolig tillit. Ja. Och ingen misstänksamhet till den människa som kommer in. Att du vill någonting annat som inte vi vill. Utan det bygger ju hela tiden på en stor lekfullhet och en stor tillit. Att man gillar att leka tillsammans. Ja. Och också gillar att arbeta tillsammans. Ja. Vi sitter ju inte så mycket och pratar om våra privata liv och koka kaffe, utan vi jobbar ju. Ja. Det är ju det som är kul. Såklart, och då har ju vi ett kapital sedan tidigare i och med att vi har jobbat, vi tre tillsammans med både Mattias Baron och Carolina Frände. Så det finns ju där, det där kapitalet. Mm. Men när jag pratade med er tidigare här så berättade ju du, Jan, att ni fann varandra för 10 år sedan i uppfattningen att ni vill inte identifiera er som skådespelare. Vad betyder det? Ja, då får du svara på nu. Men det är ju sådana krav att vara skådespelare. Vad är det för någonting? Jag tycker det finns liksom en teaterns hierarki och en teaterns inbyggda sätt att vara på, att det är viktigt med vilka skor man har när man kommer till första repetitionen. Och hur ser jag ut och vad ska jag göra? Och jag har aldrig känt att jag kunnat leva upp till det här. Jag har alltid känt mig ganska dålig. Eller jättedålig. Jag tror att skådespelare är någon slags magiska människor som har mer känslor än vad jag har. Närmare till sina känslor och som är lite smartare och lite bättre. Och därmed också måste upprätthålla någon slags skådespelarvarande. Och det är ju så dumt. Och då sa Peter det att jag vill inte vara skådespelare. Så jag, nej, men det vill inte jag heller. För att det var en föreställning vi gjorde tillsammans tidigare när Jimmy var alldeles ny, men då var det inte du med på scen. Carolina var processledare, Mattias var med på scen och Silla Hjälp och Peter och jag, där vi hade massa roliga repliker som jag skulle säga och jag kunde inte säga dem för han var helt sjövild, så det gick inte, jag fick inte säga mina roliga repliker. Så sa vi allihopa, men vänta nu Peter, vad ska vi göra? Jag måste ju få vara bra och rolig här, sa Peter. Ja, men då kan inte jag spela den här karaktären. Nej, det går ju inte. Nej, men då får du ju göra det då. Och så upptäckte vi att det kommunicerade minst lika bra. Det var inget... Det är inte nödvändigt att vara skådespelare. Vad är det? Mm. Alltså, det är... jag är ju det. Och du är ju det. Ja, vi får ju lön. Ja. Så det ser vi. Och Jimmy är ju tekniker, men han är ju den bästa skådespelaren. Ja. Och det gäller också... och liksom vara nöjd med det på något sätt. Lita på det.
Men det handlar mycket om prestation då tidigare för kanske er båda? Ja, alltså för min del handlar det nog om också, jag kan ju tycka att teater är fruktansvärt tråkigt. Alltså om jag är jag ledig en kväll så är det ju väldigt sällan jag väljer att gå på teater. Jag tycker det är kul att utforska saker tillsammans och bygga någonting tillsammans med publik utifrån en frågeställning eller ett tema som vi bestämt oss på att forska loss kring. Men jag får väldigt lite så här inspiration av att titta på annan teater eller så där. Så att därför har jag märkt att jag kan inte säga att jag är skådespelare på det sättet. För att det är kul att leka tillsammans. Ja, om man har roliga lekkamrater, då är det jätteroligt. Mm. Ja, det men sen vill jag pyssla med andra saker som är viktigare i livet på något sätt. Mm. Gäller det er också? Att I högsta grad skulle jag vilja säga att det är så. För då, när man gör det, när man arbetar och leker tillsammans på det sättet, så det blir på riktigt på något sätt. Och det uppstår också en stor ett gemensamt ägande av föreställningen. Som med Peter och Janne så vet ju vi att den är väldigt i början kommunicerad på ett sånt sätt. Och vi vet ju också om att det här brottet kommer. Så vi har ju liksom, kan ju disponera våra energier utifrån det. Ja. Och sen tänker jag, och då tycker jag känner mig väldigt lyckligt lottad att få vara på en arbetsplats som Regionteater Väst som öppnar för den här typen av projekt. Där man får möjlighet att forska loss och driva frågor, pitcha in idéer och få möjlighet att genomföra dem. För annars tror inte jag att jag överhuvudtaget hade varit i branschen faktiskt. Att få leka fritt på det här sättet, det är väldigt, väldigt roligt. Också det gemensamma ägandeskapet, att ta ansvar. Mattias sa en gång så här för många år sedan att man måste ju ta ansvar. Säger man att man är kostnad, då måste man ju ta ansvar för det. Då vill man, kan man ju inte sitta och att någon annan ska komma och göra det jobbet åt mig och att jag ska bli bra, den ska hjälpa mig att bli förlöst och så vidare, utan då får man ju jobba för det och ta ansvar för det. Och äger man då föreställningen ihop som jag påstår att vi gör med Peter och Janne tillsammans med Mattias och Carolina och alla som har varit inblandade och gjort det. Och det är vår gemensamma produkt, verkligen produkt, konstigt ord. Men gemensamma föreställning som vi äger tillsammans. Då förvaltar man ju också den otroligt kärleksfullt, eller hur? Ja. Man säger inte, nej men det var en dålig regissör så jag gör som jag vill lite, eller dramatiken var, det var ingen bra manus, utan det är ju vårt. Mm. Ja. Så på vilket fler sätt då skiljer det sig från en traditionell uppsättning, om du skulle göra liksom på en traditionell scen, en traditionell uppsättning, och det här ni gör, vad är de största skillnaderna ser ni då? Men någonting som är så svårt att prata om också, tänker jag. För det handlar ju om saker som till exempel personkemi. Nu har ju vi varit en liten grupp som har jobbat väldigt, ska man säga, lätt och lekfullt trots detta ämne på något sätt. Det har inte funnits någon i våran ensemble som har upprätthållit någon slags roll av skådespelarrollen som man inte kommer åt. Så här. För mig handlar det jättemycket om vilka är vi i det här lilla teamet? Jag tänker att man kan göra precis vad som helst om det är med rätt personer. Så tänker jag också. Jag tror att det att inte behöva fylla i någons geniala ambitioner eller att man måste respektera den här geniala texten eller den här geniala regin, utan det är just att vi gör det tillsammans. Det är djupt individualistiskt, för jag använder mig själv och du använder dig själv och du dig själv utifrån de förutsättningar vi har. Men vi äger det tillsammans. Jag tror att det ägandeskapet är otroligt viktigt faktiskt. Produktionsförhållandena. Faktiskt då hur avtalet sluts när man bestämmer att man ska göra någonting ihop. Mm. Och att man litar på och tycker att det är kul att jobba med de människorna. Mm. Och då märker man ju också att yrket blir så oerhört lätt. Ja, det är så lätt. Alla kan göra det. Alltså på det sättet.
Ja. Mm. Det är faktiskt så. Mm. Det är inte svårt, det är jättelätt. Mm. Det är inspirerande. Blir era kollegor, skådespelarkollegor och sådär, blir de inspirerade av det sättet som ni arbetar? Det är många som gör på olika vis, men är det någon som liksom har kommit över till er velat börja arbeta på samma sätt? Eller är det bara ni i den här lilla gruppen som jobbar så på Regionteatern just? Nej, jag tror det både och faktiskt. Jag tror att det kan vara väldigt inspirerande för många. Och sen fullständigt oerhört läskigt för jättemånga. Ja, det tror jag. Mm. Det tror jag. Det kan nog upplevas hotfullt om man gärna vill vara i den där rollen av skådespelaren. Eller, ja. Då kan det nog vara väldigt hotfullt, tror jag. På vilket sätt? Ja, men just för att det är så enkelt. Alltså, det är ju ganska provocerande att Jimmy är så bra till exempel. För många. Ja. Alltså, varför använder ni inte en skådespelare? Mm. Jag är väldigt svårt att utveckla detta, känner jag. Men jag vet också när vi pratade i tidigare att just att Jimmy var med också var ett led i teaterns sätt att arbeta både normkritiskt men också med jämställdhet i organisationen. Att man ska ta tillvara på alla människor i organisationen och liksom erbjuda olika former. Är det en avspegling av detta då, den här produktionen? Det arbetssättet? Ja, delvis kan man väl säga att det är det. Men vi har ju drivit ganska hårt, tycker jag, några år där, att vi ska vara många delägare till produkten, och jag tänker att det blir absolut bäst scenkonst då om alla på varje avdelning i bolaget känner att jag är delägare av detta vi gör, att alla ska med på något sätt. Då tror jag vi gör den roligaste och fräckaste scenkonsten. Mm. Hur har ni jobbat just med normkritik? Det är ju inte så ofta man ser också ett medelålders homosexuellt par i ett klassrum, kan jag tro. Hur har ni jobbat med normkritik här? Det har vi absolut gjort genom åren, har vi ju sysslat jättemycket med det. Inte minst genom att Mattias har varit här och arbetat, Carolina har varit här och arbetat. Vi har tidigt börjat med ett normkritiskt arbete, ett jämställdhetsprojekt för 15 år sedan. Ett femårigt jämställdhetsprojekt som då handlar om män och kvinnor, och då var alla med, från alla verkstäder, och vi gjorde genusanalyser av alla våra föreställningar. Det här är ju way back. Men så det finns ju implementerat i oss på något sätt, tycker jag. Ja. Varför tror ni förresten att devising är så vanligt inom just barn- och ungdomsteater? Det har jag funderat mycket på. Varför är den metoden så vanlig där? Det kanske också är en svår fråga. Nej, det är väldigt spännande. Ja, och varför devisar man så lite för vuxen? Ja. Men i mångt och mycket tycker jag att barn- och ungdomsteatern är ju föregångare. Man vågar lite mer, man vågar testa lite mer och så här. Det kan vara en av anledningarna. Kanske vågar man inte i lika stor utsträckning testa det mot en vuxen publik. Kan vara så. För jag upplever verkligen att barn- och ungdomsteatern är steget före i att pusha gränser och testa arbetsmetoder och sådär. Mm. Och vår publik är ju också en dittvingad publik som inte har de vet inte vad teaterkonventionen, alltså vad föreställningen vad det innebär att gå på föreställning på en stor scen, att man ska vara tyst. Lärarna kan vara väldigt noga med att det ska vara tyst och sådär, och nu får ni vara tysta. Men de vet inte det, därför så tvingas ju vi att arbeta i ett osäkert rum, och det är det som är så underbart. Att ju osäkrare rum desto bättre, skulle jag vilja säga. För det mesta. För det tvingar oss att vara på tårna, inte bara med varandra, du och jag, utan vi tvingas också att vara med rummet och vad som sker runt omkring. Det är ingen katastrof om det händer någonting, utan det måste vi förhålla oss till. Jag tänker också att publiken, det blir väldigt annorlunda när ni kommer till deras miljö, i deras klassrum, bland deras stolar och böcker och saker, än att de lite andäktigt sätter sig i en mörk teatersalong och tittar på en scen. Får ni några reaktioner från eleverna så, liksom på att ni kommer till deras miljö? Är det en annan publik ni möter? En annan publik än Än om de skulle ha varit i den här salongen. Blir det ett annat publikmöte för?
det är svårt för er att säga kanske. De är väl en tryggare miljö som man känner till. Ja. Lite mer hemma. Mm. Ja, blir det precis. Mycket interaktion? Hur mycket interaktion tål ni då i den här pjäsen? Just i den här? Ja, ja, i den här kanske vi har tålt lite mindre interaktion än vad vi har gjort i tidigare produktioner, helt klart. Ja. Och det är också märkt att när det har kommit väldigt överraskande interaktion, till exempel, och det finns ju ganska lugna moment mellan oss två i föreställningen som man önskar så här vill vi inte bli störda. Och det är klart, att öppna står dörren som det hände vid några tillfällen och någon ropar jävla kostymnissar, precis som då blir man ju bra less. Så här, men nu, här är inte, det är inte mycket vi kan göra, så att säga. Avbryter ni då eller börjar ni kommentera det som hände? Nej. Hur löste ni det då? Just i de situationerna så vi tuffade väl på, vi tog ju in det. För det går ju inte att ljuga bort liksom om någon öppnar dörren och skriker saker rakt in i klassrummet. Så vi får ju ta in det och så kan man ju också någonstans bara hoppas att det inte stör upplevelsen för dem som är i vårat rum för mycket. Men det här hände ju kanske vid ett eller två tillfällen av alla dessa föreställningar. Verkligen sällsynt måste jag säga. Som det, alltså det är också väldigt kittlande att vara så nära i så starka känslor som vi vet att det kommunicerar. Musiken är jättebra lagd, föreställningen är hårt regisserad på tionde sekunder. Alltså, och man går, vi går och sätter oss väldigt nära en ganska små barn i den här föreställningen. Med de här stora känslorna. Och vi vet, det vet ju vi att det har en otrolig spännkraft i rummet så att säga. Hur gamla är eleverna? Så att alla vet inte vilken ålder ni spelar för, men det är sjätte, sjunde klassare. Men har pjäsen blivit lika uppmärksammad eller liksom uppskattad i klassrummet som av nu då teaterkritikernas förening? Den har varit otroligt uppskattad i klassrummet och känns enormt meningsfull att göra. Sen är det en helt annan typ av föreställning klart när vi har mött vuxenpublik, tycker jag. Så barnen har ju ganska sådär, de kan ju komma med lösningar och vad man kan göra och i separationer och sånt här. Men alltså jag upplever att de vuxna vi har spelat för är ju många som blivit väldigt, väldigt drabbade. Och pratar om separationer som man har varit med om i sitt liv och så vidare. Så det var ju en märklig upplevelse för oss tycker jag, lite målgrupp. För jag har gjort en del vuxenföreställningar med den här också. Kombinationen är ju jätterolig tycker jag. Att både få möta barnen i deras lokaler samt att få möjligheten att möta vuxenpublik med det här. Och den känns ju, en del föreställningar känner man ju så här, nu är det färdigt, nu skippar vi detta. Det här är inte färdigt på något sätt, känner inte jag. Mycket kvar i det. Nej, men jag tänker också för de unga som ser den här föreställningen, det kanske finns en i varje klassrum som blir otroligt lycklig av att se detta. Ja. Som själv bär på de här känslorna och kärlek till en pojke eller flicka eller som samkönad kärlek som får se detta och få det bekräftat. Och det tycker jag är fantastiskt. Att få kunna erbjuda det. Jag tänker att tolkningen blir lite olika beroende på vem man är då som ser, att det är spännande att jämföra de reaktionerna såklart. Som barn, de kanske är liksom identifiera sig eller då kommer med lösningar, det var ju spännande. De vill liksom hjälpa till så att ni ska få ihop det igen. Medan en vuxen publik tolkar utifrån sina erfarenheter och kanske uppbrott. Ja, och en del barn kan inte riktigt förstå, men varför skulle det här ta slut? Mm. Ja. Medan för andra så är det glasklart. Reagerar de också på det här att ni går in också med förutsättningen att ni ska hålla ett föredrag som inte blir av? Är det någon som blir frustrerad och undrar vad som gick snett? När ska det här föredraget genomföras? Inte så mycket frustration. Nej. Va? Däremot tycker de ju att det är fruktansvärt roligt när Janne börjar ta ut svängarna och vara ungdomlig och köra bil i någon annan persons skägg och sånt där. Det tycker de är jätteroligt. Och där har jag ju fått som uppgift också att bonda med dem och verkligen hitta någon i publiken som tycker att det verkar lite kul att börja fnissa. Då bondar jag ju med den jättemycket och det sprider sig med löpeld. Så det är lite grann sån teknik är det ju också. Ja, men sen vet ju vi också att vi är tre
vuxna män då i svarta kostymer i det här rummet som är högljudda och våldsamma och med starka känslor. Det är ganska kraftfullt i ett klassrum. Ja. Mm. Det ska mycket till att våga och sätta sig över det. Eller? Men är det medvetet att skapa någon form av distans till er? Eller är det... Medvetet vet jag inte. Nej. Så det blir en viss respekt ändå. Ja. Jo, men det kan man också känna på samma sätt som när jag gled in på begravningsbyrån första gången och man möter två, tre individer som är liksom svartklädda i kostym. Man blir ju lite... Jag känner i mig själv så här att ja, nu är det här som gäller. Lite högtidligt. Så. Ja, det känner man ju igen. Döden har ju den här personen då med begravningsentreprenören. Mm. Och det är ju allvarliga saker. Det är ju inget... Och de vet ju inte heller vart vi ska ta vägen med föreställningen, barnen när vi är där. För jag upplever att när vi gör den lilla dockteatern och berättar om hur det går till från den döda personen till den är graven, så är de ju också oerhört intresserade av att höra alla de här stegen. Och ganska upptagna av att försöka följa den tråden. Ja. På riktigt intresserade. Är det här som händer? Det hade vi ingen aning om. Nej. Så jag berättade för dig när jag såg föreställningen bandad, så var det också ett inslag samma dag på P1. Ja. Så jag gjorde ett besök på en begravningsbyrå. Otroligt också kyligt det här, hur man liksom förbereder kroppen och så. Det har kommit en ny kontext nu i och med corona och all denna död som är så närvarande. Nu spelar ju inte ni föreställningen, men hur tänker ni kring det? Att nu har det faktiskt blivit... verkligheten, den här absurda verkligheten har nästan kommit i kapp er föreställning. Ja. Jag har faktiskt inte reflekterat över det nu. Men ja. Men nu spelar inte ni den alls. Nej, vi gör inte det. Men jag har tänkt på det också utifrån nu har vi fått de här kontakterna med begravningsbyråerna och jag vet att jag hade en kontakt med där jag var praktiserare. Att de befinner sig också i ett nytt läge, som begravningsbyråer, att hantera kroppar som kanske har gått bort och avlidit i covid-19 och sånt där. Det är ju delvis en ny bransch. Mm. Det är ju det. Mm. Det kanske blir den. Ja. Men hur som helst, har ni kunnat säga farväl nu av varandra i och med den här uppsättningen? Har ni bearbetat er sorg, er känsla av förlust? Eller är det bara fortsatt svårt? Oj. Är det här, nej, alltså vi är väl mitt inne i den processen på något sätt. Men det är också väldigt tydligt. Ja, men på något sätt, trots att vi inte vet om vi ska göra fler föreställningar av detta, så kan jag inte säga adjö av föreställningen. Det är väldigt tydligt för mig. Den lever kvar och jag vill att den ska leva kvar väldigt länge. Så att, då är det väl i sådana fall skjuter på det avskedet på något sätt. Det är väldigt betydelsefull föreställning för min del. Det är det verkligen. Den ligger oss, tror jag, otroligt varmt om hjärtat. För att... varför vet jag egentligen inte. Men den är väldigt betydelsefull. Det finns mycket kärlek mellan oss. Ja, som har gjort den, inklusive Mattias och Carolina och Ulf och... en stor liksom stolthet av att göra det här för barn och unga i små orter i Västra Götaland. Det är fantastiskt att få hålla på med det. Ja, men faktiskt. Mm. Har det fördjupat er relation också på något vis? Det tycker jag att det har. Det tycker jag verkligen att det har. Men det är så när man går igenom saker tillsammans. Alltså det har verkligen fördjupats. Mm. Jag hoppas att ni får bita tag i nya utmaningar och uppsättningar tillsammans. Tills dess ska ni få blommor och även en icke-inramad, ett grafiskt blad av Gunilla Palmstierna Weiss som brukar vara inramad, men på grund av coronatransport så är den nu i form av en rulle. Ja, trevligt. Du kanske kan förvalta denna och så ska ni få... Det passar det som en urna. Jag skickar den vidare. Så här. Urnan till dig. Varsågod. Ja, tack. Vi gör en sån coronaöverräckning av blommorna också. Tack så mycket. Mm. Tack för att vi fick komma hit och prata med er. Det var jätteroligt.
Tack. Detsamma. Det har varit väldigt trevligt. Tack. Tack så mycket. Tack. Då stänger vi av och tackar även den digitala publiken.